Eu não fui errado. Toronto, Fica errado. Está lá. Deu um dinheiro. Tjo bro. Tjo man. Är du på salongen eller? Ja, jag är med Jocke. Okej, nice. Lyssna, jag har ett sånt jävla fett prank på G just nu. Jag har en polare som har alltså en legit vapenkollektion hemma. När jag glider över till salongen, så jag kommer dit om en halvtimme ungefär. Så kommer vi softa, du vet, chilla lite grann, bara snacka skit. Sen kommer jag dra ut för att köpa dricka. När jag är borta, då kommer liksom rånar in. Eller när jag är väl inne i salongen. Alla bara lägger ner på marken, bla bla bla. Så du vet om det, okej? Okay? Säg ingenting till Daniel. Jag vill se hans riktiga reaktion. Och säg till Jonna, för jag vill inte att hon ska bli nervös inför det här. Vi ses om en halvtimme. Alright, let's go. Tjo. All right, det här är spontanaste pranket ever egentligen. Tanken var att jag skulle pranka Jocke väldigt länge sedan. Jag har ju liksom snackat med Michael om det hur länge som helst. Men nu kom det, det kom väldigt spontant. Så jag måste styra ihop hela den här grejen nu. Jonna får veta det, för att hon är, jag har för mig att hon är gravid just nu. Så jag vill absolut inte att hon ska bli nervös eller på något sätt känna att liksom, ja men känna stress i kroppen. Det får inte hända. Så hon får veta, Jerry får veta, för att jag måste koordinera det med någon. Daniel och Jocke vet ingenting om det här, så det är de vi kommer pranka. Oh my god, dude, det där kommer vara amazing. Så häng med. All right, så nu hamnar jag hos Michael. What's up, bro? Hej. Och de här är två också här. Alltså, vet ni hur kallt det är ute, eller? Ja. Alltså, Jonna, kan inte jag bara värma mig lite så här? Åh. Ta bort den där jäveln. Ta bort den där. Kom här. När jag såg din vlogg när du gav mig vatten, jag kommer inte ens ihåg det. När jag var. För fan, ta bort den där. Minns du inte hur man hjälper de mänskliga män och kvinnor? Jag kommer inte ihåg för jag såg vloggen att det där hade hänt. Vad fan, du helvete med din jävla väst. Do you want some money? Do you need some much money? Ser du hur alkohol påverkar rumänska kvinnor och minor? Alltså det var så jävla kul. Alltså. Det här var så här Beck performance. Vad blir det här för färg? Vi har ändå bestämt oss. Jaha, okej, så det är ingen färg igen. Alltså, jag orkar inte. Får jag bestämma färg? Kan jag få välja mellan två i alla fall? Nej, jag bestämmer. Okej, vad blir det? Jag tycker det passar i rosa. Då kör vi rosa då. Ska vi köra rosa då? Då kör vi rosa. Ja, men då kör vi rosa. Let's go. Let's go. Hallå Jonna. Alltså jag kommer behöva färga mitt hår nästa vecka. Mm. Jag tycker du får hjälpa mig, för du är ändå bra på det här. Sätt dig just... Nej, jag ska... Men kolla, det finns massa... Kolla, ja. Du får så här kolla upp en färg. Den du pekar på, den kommer jag ta. Vi är inte här för färg. Nej, då går jag. Det är pranket jag vill dra på Jocke och Daniel. Jag har berättat det här. Med tanke på att du har så här barn i magen snart. Vill du vara kvar här? Snart, jag vet inte om jag har det nu. Du kanske har det nu. Oh my god! Nej men så här, för jag vill inte att du ska känna stress eller så. Mm. Så vill du gå ut eller så här, vill du vara med så här och spela? Jag tror att jag kommer att skratta som att jag vet att det är fejk. Alltså det är nog bättre att typ jag går. Men när är det? Okej, han är här typ om en kvart, 20 minuter. Mm. Men då får vi göra så här att du kan gå ut till bilen och hämta någon. Mm. Jag säger bara till. Jag drar till apoteket. Let's go. Why oh why? You chose my hair color. Kollar. She chose yours. What? Yes. Wait, you chose mine. Pink. Vänta, ska jag ha rosa hår? She chose yours. It's not wrong. Nej. Right should be. You chose mine. I chose yours. What the fuck är det här? This is not okay. Okej, jag är en sån här tolk. Han menar att Vlad fick välja hans hårfärg. Nu vill han välja Vlads hårfärg. Yes. Jaha, nej. You chose mine. I chose yours. Men du. Why? She. Det funkar inte. Jag tror att Jonna är bättre på det här. It's not okay. Okej, men vi kör nästa gång så kan du välja min hårfärg. Can I choose your next time? Yes, you can choose the next time, please. Okay. Why do you have an angry tiger on your shirt? It scares me. I know. It's really sexy. Oh, medaljon. Yes, medaljon. It's a holy medaljon. Du vet, jag köpte den innan spökjakt för att skydda mig själv mot vampyrerna. Det står en grej här som ingen kan läsa. Det är uråldrigt. Jag vill ha sex med dig, ring. Du, det är inte meningen att läsa det, vad fan. Så jag har hört att man kör sån här would you rather med dig. Du är bra på sånt där, eller hur? Bro, det är jag som blir överkörd. Nej, jag har hört att du blir prank pro, man. Oh shit. Jag håller mig borta från sånt där. All right, vi gör så här. Vi ger varandra 3 dagar och kommer på något bra. Och sen så kör vi det. Kanske. Nej, vi gör det. Jag tänker på saken. Vi gör det. Man, du är bättre än mig på sånt där. Nej, jag är inte alls bättre på dig. Jo, du gör grova grejer. Men du vet, jag har redan kört alla grejer. Så jag har slut på idéer. Men du är fresh. Nej. Du är ung. Jag vet inte ens tänka tanken vad du kommer göra. Du är ung i idéerna. Du kommer få riktigt bra grejer. Bror, jag ser på dina ögon. Bryt. Vi kapp inte den där. Okej, vi kommer återkomma till det här. Vi kommer köra det. Jaha. Alltså, vi håller på att välja resa just nu ifall vi ska åka någonstans. Daniel, vad säger du? Ser det bra ut på kalendern? Det ser bra ut. Kolla här. Sigrid, Julia. De har ju sagt att vi inte ska åka den tiden där. Men hallå, är inte det Michaels kalender? Nej. Det här är vanlig kalender, bro. Jaha. Vad fan? Men det här var inte Sigrid, det var Sigfrid. Sigfrid, jag ska lämna min dotter Sigfrid. Ska man inte kalla ett barn för Sigfrid? Sigfrid. Älskling,
Sigfrid, älskar dig. Hjördis. Hjördis, alltså. Eller om du ska dissa din date så kan du bara dissa henne. Dissa. Alltså herregud, hur uttalar ni? Vi är inte svenskar. Nej, jag märker. Tjejen. Vi är orten. Geten. Gertrud. Men sluta, Gertrud. Gertrud. Nej, jag menar Gertrud. Ester. Och det är på det var översättningen. Ester. Nej, Ester. Ja, det är därför det kallas Easter. Alltså, jag orkar inte. Åh, jävlar. Japp, de säger att jag är ganska bra på det här med pranks. Fan vad lyhört jag är. Har du på dörr för fan, har du gjort man? Du ser helt... Jo, du ser som den där sångaren i Prodigy. Hörru, var inte så här. Tjena. Hallå, jag är fram, jag är precis utanför kebabkungen, men alltså jag är så jävla snörd att man är så jävla nervös. Jag måste pissa någonstans. Ja, men gå in och pissa. Och sen, gå in och pissa på kebaben. Men jag måste träffa dig också så att jag har ingen erfaren rånare. Alltså. Okej, okay. men jag kommer ut till kebaben, okej? Okay? Yo, what's up? Nu chillar jag här med rånaren. Yeah. Jag vet inte om ni minns, men det var han som var på den här fyrhjulingen när vi var... I där, i Barkeby där, precis. Hej, vad All right, så här ligger det till. Jag är nervös. Bror, ser du salongen där? Yeah. Michael och frisören. Ja. All right, är de där inne nu? Eller? De är där inne. Vilket så här är det. Ja. Jocke och han som äger salongen, han är längst nere. Okay. Så du går in, kommer ropa efter salongägaren. Så du vet när Michael kommer upp, då kan du bara... Alla. Du vet, bara sätta på dig luva. Ja. Bara ta fram det cash. Rör dig inte. Rör ni på dig snabbt, jag kommer skjuta, jag skiter i. Utbildning, man. Utbildning, oh, där. Frank-utbildning. Okej, okay, får jag se på gunnen då? Shit. All right. Ja, okej. Okay. All right, men jag laddar den framför Joker. Let's go. Bästa, let's go. Get it. All right, vi kommer att köra igång nu. Jonna, nu borde du gå. Alright, så Jocke köper den nya frisyren. Det här är det som är trenden för 2018. Well, you can call me Mr. Bird. Mr. Birdie. Mr. Birdie. Very nice, very nice. Det finns inga pengar, man. Var finns inga pengar? Fram. Det är bara en sån salong, ja. Skit, fram. Har du pengar på dig? Nej. Jag har ingenting på mig från känningarna. Var det ingenting? Vem har inte pengar med sig? Har du pengar? Nej. Var du nej? Jag har inga pengar. Alltså. Kommer du inte utan pengar, eller? Är du dum på något sätt, eller? Du har ju min mobil, jag har inga pengar. Du ligger i bilen. Var för bil? Utanför på gatan. Vad heter bilen? Vet du vad din bil heter? Volkswagen. Ja, fortsätt. Volkswagen Touareg. Varför är du med mig? Det kan jag faktiskt inte. Är du nervös eller? Det kan jag faktiskt inte. Har du pengar för? Det är allting. Lägg den på fan. Fort. Ja, hörru, här. Jag har med klockan. Vad fan? Ja, men det här ska gå smärta illa. Fattar ni? Mm. Jag har inget mer, okej? Okay? Jag vill ha mer cash. Jag lovar dig. Hörru, nu backar du! Jag har mina grabbar ute. Ligg till honom!
Så ja, det är bra nu. Det är lugnt, det är lugnt. Jag kände på mig, men vågade inte chansa. Jag kollade på pipan hela tiden för att se om det var en äkta pistol. Ja. Sjukt att göra sådana här saker, för man vågar inte chansa. Det är ju det som är grej. Det är ju inte direkt att jag offrar livet. Bara, oj, det var inte ett prank. Exakt, bara, fan, jag vill inte ha, jag vill ha min mobil kvar. Och fan, du såg ju också skit. Var det bra eller? Ja, men, var du med på? Alltså det är så här, du vet, han kollar på mig där nere, jag ligger ner. Jag bara, det är ett prank, det är ett prank. Han bara, släpp allt, för att han tror att jag är inblandad. Så jag bara, jag vet inte. Alltså jag kan inte ge 100 kronor. Sa du det? Ja, jag sa till honom, jag bara, det är ett prank. Han bara, är det? För han frågade mig, du vet. Så jag bara, jag vet inte, för jag kan inte chansa. Nej, jag såg i dina ögon att det var... Ja, men det var 80% säker. Hey bro, du sa prank. Ja, jag du sa prank bro. Jag anade det redan där. Men jag visste det där nu. Jag kan ju inte chansa. Du kan ju göra det här på mig 100 gånger. Jag kan inte chansa. Exakt, precis. I mitt huvud cyklerade och ta honom. Fattar du? Jag har gjort om Daniel hade börjat sopa honom. Nej, men man är fortfarande lite skakig. Man har den här jobbiga känslan. Kul att det får vara ett prank, men det här jävla frilla. Hur är det nu du sa? Vad fan är det för frilla? Vad tänkte du då? Sa du det? Ja, jag var fucking där på frillan. Inte en gång till. Vadå? Först inga ögonbryn. Ja, just det. Vad fan så fuckar med dina ögonbryn? Och så kommer han bara, vad fan fuckar med din frilla? Har han ögonbryn för? Ett jävla mongo, eller? Han är i ögonbryn, kolla på han. Det är perfekt. Vad tänkte du, var det bra eller? Det var bra faktiskt, det var bra. Det var din blick som gjorde mig mer rädd. För jag frågade, är det prank? Och du bara, jag tror det eller jag vet inte. Och så gjorde du så här, jag bara, fuck alltså. Jag vågar inte lova dig, ifall du skulle skjuta. Du var fan bra rånare. Bra eller? Jag sparar honom inte ens, det förstår du där. Jävlar alltså. Exakt när vi pratar om prank där uppe också. Ja, det känner jag. Hey, jag har hört att du är prank pro man. Oh shit. Jag håller mig borta från sånt där. Det var planerat innan. Det var planerat. Men jag sa ju du prank. Jag fick veta det typ 5 minuter före du ska komma. Ja, du fick veta det sista, man. Exakt. Jag ringde och gärde direkt. Jag blev lite såhär, nja. Nu när jag vloggar varje dag så vet du, nu kommer jag an på igen. Nu är det oerhört på riktigt alltså. Du vet ingenting. Men alltså, du vet, prankkungen. Alltså min kund kommer hit, han har lugn stund, ni fucking rånar. Grejen är ju att ni båda är prankmästare. Så det skulle bli intressant att se vad som händer nu alltså. Det är det, nu väntar jag bara på någon bra comeback här. Vänta bara. Okej, jag ska vänta. Ring mig. Nej hörru, du är på min sida. Nej, de är där. Förvänta er något svar från Jocke nu, jag vet inte om han kan komma med något bra men... Jag har redan något över. All right, vi får väl se det, let's get. Se ni vad nice det är, när man är pranking så blir man omhändertagen. Kolla, jag får massage, hela grejen. Jocke, kolla, jag snor din fru. Okej. Hur kunde du gå med på det här? Va? Jag visste inte jag var helt klar. Du visste, jag sa det till dig. Nej, Lukas, varje gång, för man vågar ju inte. Jag fortsätter att behålla titeln som prankster. The king prankster. Tills nästa gång. Tills du kommer någonting bra. Ja, men fram till dess får du erkänna. Yes, det kan du få. Rånare får ingen hyllning eller? Det är jag som prankar, det är jag som är prankmaster. Så ni får väl följa prankvåret nu. Jag hoppas att du kommer något bra faktiskt. I see you my brother, I see you. Brush, nu har du blandat in mig också. Ja, du också där. Oh. Nu har du en dubbel här också, dubbel effekt nu. Men du kan inte göra så mycket. Vi får se. Alltså, jag klipper bara hår, okej? Okay? Right. Men tack så jättemycket för att ni kollade på det här. Glöm inte att prenumerera ifall ni inte har gjort det. Tumma upp bilden. Yes. Och vilken bild? Vilken bild? You never know. All right, men tumma upp den bilden och videon så syns vi i nästa video. Ha det bäst. Bye bye. Bye. Visa dansen så då. Nej. Jag vill köra, kör. Ska jag köra? Vad vet ni om att ha kul på musikstudion? Let's get it!